God morgon och välkommen tillbaka till min kanal. Nu är klockan lite efter 10 och jag har varit vaken sedan klockan 5 i morse. Fortfarande jetlag. Jag fattar fortfarande varför jag vaknade så jävligt tidigt. Men idag har vi inte så där jättemycket planerat, så att jag har ätit lite mac and cheese och smörjt in mig, satt på min bikini och lite så. Så att jag tänkte att jag skulle gå till poolen och lägga mig där en stund och ha en liten pooldag. Så ni får följa med. Kuba. Let's go to the pool. Oh, like really? Jesus Christ. Färdigt, men nu har jag varit och legat i poolen i några timmar och tänkt att det var dags att gå tillbaka nu, för jag blev rätt så hungrig. Plus att de andra gick tillbaka till rummet lite tidigare än vad jag gjorde. Så jag tänker att jag går tillbaka och så ska vi se om vi kan få någonting att äta. Så vi ses om en stund. Så nu har jag gjort mig i ordning och duschat av kroppen och så tar på mig kläder. Och så, de andra tjejerna gick i förväg, så att vi ska gå till The Grove, det heter något sånt. Så att jag ska, är på väg dit just nu, så att jag ska möta upp tjejerna där. Så vi ses om en liten stund, eller ja, en liten stund, ni kommer ju få följa med hela vägen dit, så häng på! Men det var en bra dag idag och klockan är bara 4, så att
Vi har fortfarande en lång tid kvar den här dagen. Men vi är på väg tillbaka till lägenheten nu i alla fall. Och jag har en liten hemlighet till er, för att ikväll så kommer jag visa er någonting jättehäftigt. Filippa bara visar oss det nu under dagen, men hon sa att det är mycket, mycket bättre och finare att kolla på kvällen. Så vi går dit sen när det har mörknat, så ska jag visa vad det är för någonting. Vi ska ta många, många bilder. Så vi ses när vi är hemma i lägenheten igen, för jag börjar bli trött i handen nu. Okej, så här var då de lamporna som jag pratade om innan, som jag tänkte att jag skulle visa er. Och dessa kallas då Urban Lights. Jag vet inte historien bakom dem, men de är verkligen jättefina. Vi håller på att vänta lite, att det ska bli lite mindre folk. Sen ska vi själv gå och ta lite photoshoots där, så att jag kan få en bra bild. Just nu så väntar vi bara att det ska bli lite mindre folk. Och det börjar avta lite nu, så att förhoppningsvis om en liten. Så nu är vi färdiga och ska gå hem igen. Så att, thank you Urban Lights for this. Fick jättebra bilder. Nu är det bara så att jag tänkte mest bara säga godnatt, för att jag tänkte gå och lägga mig nu. Det har varit en lång dag, så att den här vloggen kommer att bli väldigt lång, känner jag. Men det är bara bra med långa vloggar. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera på kanalen, så syns vi imorgon igen. Ta oss på så länge. Godnatt.